lite senare. Nu ska jag prata med våra celebra gäster. Monica Dominic och Palle Danielsson. Välkomna. Tack så mycket. Ni är ju inte bara etablerade, rutinerade musikanter, utan ni är också syskon. Mm. Ja. Och det där är ju intressant, men mer om det sen. Mm. Förra året släppte ni en platta som var min absoluta favorit under hela förra året. Jag står för det, Togetherness. Ja. Beskriv, vad är det för platta? Togetherness, det är verkligen en duo-platta där vi samtalar mjukt med varandra. Via musiken. Via musiken. Mm. Och ja, där vi har valt ut låtar som är vackra och ja, även tidlösa kan man nog säga. Ja. Både från amerikanska sångboken då, typ Begin the Begin och Laura, och till svensk jazzlåt som heter Den sista jäntan, som Povel Ramel har gjort. Och sen har vi lite franska låtar av Michel Legrand som fyllde 80 år förra året. Så att då hyllade vi honom. Ja. Var det svårt att välja låtar och svårt att välja bort, Palle? Vi gav förslag bägge två. Alltså. Mm. Jag kom Begin the Begin. Ja. Och så liksom jag gillar den för att den är lång. Ja. En lång låt. Okej. Ja, och inte så ofta spelad heller, kanske. Hur kom det sig att ni valde att göra en platta ihop just nu? Därför att vi har pratat om det så otroligt ofta. Och, alltså vi har ju spelat tillsammans sedan vi var verkligen små barn. Och sen har ju Palle gjort en otrolig karriär ute i världen. Just spelat det. Med Bill Evans och Keith Jarrett och de största. Han har eget skivfack i New York till exempel. Oh. Ja. Eller hur? Medan jag har traskat på här hemma. Du har gjort ganska bra ifrån det du också, Monica. Ja. Fast jag är inte så världsberömd som Palle. Jag är världsberömd i Sverige. Du är världsberömd i Sverige. Jag menar, det räcker långt. Det räcker för mig. Ja. Det som ni ska spela här nu, det är en lite udda fågel i sammanhanget. Ja, det kan man ju säga. Jo, det är en klassisk historia. Vi är ju båda utbildade på musikhögskolan och har ju den här klassiska också, det klassiska bagaget som vi också älskar väldigt mycket. Och så är det ju så att vissa låtar klär väldigt bra i en lite läcker så jazzstuk. Ja. Ja. Ja, så att då upptäckte vi Claire de Lune utav Claude Debussy som vi kände på och tyckte att den här ska vi nog ha med. Låt oss höra. Ja, men absolut. Thank you.
Kommer du ihåg när jag hörde er tolkning av Claire de Lune första gången? Så tänkte jag, men kan man göra så här? Ja, men varför inte? Ja, eller hur? Ja. Jag tror inte Claude Debussy själv skulle misstycka faktiskt. Nej, jag tror det var Svenska Dagbladet skrev i sin recension av plattan lekfullt respektfullt, eller lekfull respektfullhet. Ja, ja. Jo, ja. Man ska ha respekt för den klassiska musiken, men man ska inte låta sig undertryckas av den. Nej. Nu, alltså, du var inne på det att ni har musicerat båda sedan barnsben, men era allra första respektive musikminnen, Palle, vilket, om du tänker så långt tillbaka du kan. Spela munspel. Är det du liksom minns, att du fick ett munspel och så lirade på det? Ja, det var inte kromatiskt, så att jag blev förbannad när jag inte gick och lirade alla tonarter. Ja, vi har ju en bild på er tillsammans, och där Palle spelar just munspel. Ja, där ser är han inte gammal. Ja. Hur gamla är ni? Ja, fem och jag är väl 11 då. Ja, ja. Och så har vi en bild till där ni också... Ja, ja, det där är hos fotografen. På se, det är så här, 6 års ålder. Hur mycket stora syster är du, Monica? Ärligt, nu? Ja, men inte så mycket nu längre kanske. När vi var små, då var jag ju lillmamma, kan man väl säga. Hur var det då, Palle? Ja, det var då jag fick upp öronen för jazz, bland annat. Alltså? Mm. Jaha. Men vilken ålder ungefär är det då? När kom jazzen in? 12-13 kanske. Mm. För din del, och då var du 18. Mm. Ja. Men det här med att lida tillsammans och ha den här musikaliska bakgrunden som ni har som syskon, alltså, är det lättare eller svårare att kritisera varann när man är syskon? Vi jobbar inte så. Nej, men alltså, ge varandra liksom feedback. Ja. Är man försiktigare, eller kan man liksom dundra på? Det har liksom sätt. Inte varit... Jag har inte stött på problem. Okej. Okay. Det går så bra. De frågar om de där infödingarna. Vad heter jag? Går vilse i skogen på swahili. Ja. Vi går aldrig vilse i skogen. vi spelar aldrig fel. Vi känner oss fram och man känner direkt att det här funkar. Mm. Ja, det där kanske inte är vårt stuk riktigt. Och så... Men vi har ju gjort mycket ihop, förstår du, ändå, genom åren. Stämmer det att ni båda har absolut gehör? Mm. Ja. Det låter lite jobbigt, tycker jag. Varför är det det? Nej, men å andra sidan så är det ju oslagbart när man ska liksom planka en låt. Man hör ju precis vilka toner i frågan, det bara skriva ner. Jo, men jag tänker att vi hör ju allt möjligt som ska vara musik och som ska föreställa musik och som inte är musik. Men som måste vara, inbilla mig att... det där ligger lite snett. Jo. Ja, det kan ju vara problem ibland. En gång var det så, när jag kom till ett instrument som var precis en halv ton för lågstämt, då blir det kortslutning i min hjärna. Är det lite för lågt eller lite för högt, då klarar jag det. För då kan jag inbilla mig, det här är ett C, fast det låter som ett H. Men när det är precis en halv ton för lågt, då blir det... Men hur hanterar du det? För då jag har inte övat på det helt enkelt. Ja. För jag kommer ihåg när du och jag satt i Melodifestivaljuryn ett år tillsammans, när det var bara sådana här juryn, när inte folket röstade, så att säga. Och så lyssnade vi på låtarna och sen satt du och så bara skrev du ner och så kom vi bara noter och sen så hörde du i huvudet då hur de där låtarna lät, så kunde du rösta. Ja, vi kunde bara, men hur lät den där nu då? Jag var så avundsjuk.
Det är ett hantverk. Ja, ja. Vad har man för känsla för sitt instrument när man har ett sånt som man bär med sig som du gör, Palle? Det är en personlig grej liksom. Mm. Jag har tre bra baser och de heter... De har kvinnornamn allihop. Vem är det idag? Och vem är det idag? Det Lilla Fina. Lilla Fina. Mm. Och är hon finast av de tre? Ja, jo, de är bra alla tre. Du vill låta henne tro det. Hon är minst i alla fall. Okej, okay. Vad heter de andra? Hulda och Tanja. Okej, okay. Och hur väljer du mellan dessa tre när du ska... Jo, när jag flyger väljer den här för att den är minst och den väger minst liksom... Och de andra är... För... Bland, ja, en står hemma mest. Ja. Monica, för dig då, för att jag menar, du släpar ju inte med dig dina flyglar. Nej. Nej, utan du får komma och så får du ta det du får. Och stjärna i boken för er här uppe i Umeå, som har en riktig flygel. Det är verkligen underbart. Alltså. Ja. Jag blir tokig på de där låtsas plastflyglarna. Det är förfärligt. Mm. Låt mig säga det en gång för alla. Ja. Gud, nu får jag väl alla på. Men det är en helt annan. Man kan ju spela på ett helt annat sätt. Det här är ju ett levande instrument. Ja, ja. Ja, men det är ju ditt arbetsredskap. Men som sagt, det kan se ut och låta, framförallt låta lite hur som helst. Ja, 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 ja. Har du någon gång liksom fått säga till sådär riktigt? Nu nämnde du det i och för sig, den där som var en halvton fel, att sådär bara, nej, nu, alltså... Nu. Nej, men precis. Nej, men när man ska spela, när det är bara Palle och jag också som spelar, då är det jätteviktigt att det är bra instrument så vi liksom kan uttrycka oss lika. Jag tycker det är viktigt att nyansera, att kunna spela pianistiskt. Ja. Och det kan man kan inte nyansera på samma sätt på ett elpiano. Mm. Hörrni, tack ska ni ha. Jag hoppas att ni vill stanna kvar och eventuellt kanske spela lite grann på slutet också. Ja, ja, vad trevligt. Det gör vi gärna. Men tack så här långt. Tack. Nu över till Monica och Palle. Tack för ikväll.